just you and me, boy. 이대로 멈췄으면 좋겠어. 둘이 don't take your eyes off me, baby. You're the one that I need. Tjablis på er! Nu är det fredag. Alltså jag har haft så bra humör. Inte bara idag utan igår. Och det känns bara så bra nu. Det är som mina dagens tankar. Nu har jag gjort min så här morgonrutin. Alltså det gör mig så mycket produktivare att fixa mig som före jobbet så här. Ta på en liten cute outfit. Smink mig nå lite. Som lag mig. Så här put together. Kanske ta på några smycken. Det gör så stor skillnad för min produktivitet. Och som sådär att jag är redo för dagen. Men planen idag i alla fall är att nu ska jag som fixa lite jobbgrejer. Jag ska redigera några videor färdigt. Och så redigera några TikToks. Och leverera det åt en kund. Så tänkte jag och Thomas faktiskt börja med ABC-dating. Har ni sett den här trenden på TikTok? Där man ska date enligt alfabetet. Att man hittar på som aktiviteter då. Och många gör så det att det är varannan. Att en hittar på A så tar nästa B och så vidare. Och vi tänkte prova på det. Vi får se hur långt vi kommer i alfabetet. Men vi börjar med det i alla fall idag. Och jag har då... Det är jag som börjar. Så alltså vi börjar från A. Och då är dagens date night aktivitet att vi ska fara till Asian market för jag börjar på A. Jag hoppas typ på att man ska kunna hitta soup dumplings för jag är jättelänge vill ha smak. Sen är tanken då att vi lagar något god dinner utifrån vad vi då köper. Nu ska jag sätta igång som sagt med det här jobba sig och så hörs vi och ses då vi ses. Dagens matlåda, korv stroganoff med ris. Så ni är ju en liten tallrik med sallad. Så det är så fint väder. Det är alltid fint väder då jag vloggar. Man skulle nog måste gå ut. På TikTok har ju blivit jättepopulärt med mukbangs. Kan ni om såna? Jag älskar mukbangs. Jag funderar alltid nu som då om jag skulle borde laga en hit till min kanal. Men jag vet som inte riktigt vad jag skulle som prata om. De flesta på YouTube gör ju som sådär att de typ svarar på frågor. Förutom då typ som det OG mukbangers som bara äter. Det är som förstås också någonting man skulle kunna göra. Att jag skulle laga en mukbang där jag mer eller mindre bara äter. Kanske som pratar lite om någonting. Men ja, skulle ni gilla något sånt? Jag önskar följa mig på Instagram om ni gör det. För där brukar jag ofta så här lag som det. Nej men hallå! Där brukar jag ofta laga sån här frågelådor där man får som kommer med önskemål och så här. Vad jag ska laga för video. Också på TikTok. Det ser sprängd ut. Lunchen ätit och nu ska jag airdroppa någon fil hit till min telefon. Jag tror det är sista. Vi ska se.
2 till har jag. 2 till TikToks. Jag redigerar oftast dem i CapCut. Förutom om jag ska ha något speciellt ljud. Men jag gillar bäst som CapCuts redigeringsfunktioner. Let's do this. Slutspurtin så tar vi helgen. Jag fick ett önskemål på Instagram att jag skulle visa vad jag har i mitt badrumsskåp. Så det förstår vi nu här. Så här ser badrumsskåpet ut. Det är skåpet som har varit här. Och vi har målat de här dörrarna. Eller hela skåpet har som varit den här färgen. Men vi målar här vitt. Och det är ju faktiskt jättemycket för själva det här. Det ser så mycket större ut. Här har Thomas något fläktprojekt på G. Så don't mind den där ovanpå. Ett skåp där och ett skåp här. Så vi börjar härifrån helt enkelt. Och här är bara sån här våra el-tandborstshuvud och laddare. Sen är det Max tandborsta och Max tandkräm och så vår tandkräm. Det är nog ganska många gånger man tänker ta Max istället för egen tandkräm. Nej, ni ser mig där då. Sen har vi här ner så har vi min hudkräm. Jag har ju sådana megaflaskor som jag lägger sådana mindre. Likadant med mitt läppomada. Sen har vi sån här tandpetare och tops. Stänger här skåpet. Nedanför. Här är mina smycken. Bara huller om buller. Och där är lite mer smycken. Och i det här andra skåpet. Alltså här är faktiskt, jag använder de här grejerna så mycket. Men det här Basiron får jag inte använda nu då jag har min aknemedicin. Här är någon sån här olja. Alltså egentligen inte använda alls så mycket som ni ser. Jag skulle nog kunna rensa ur egentligen här. Fotkräm också jag nog aldrig på att jag använder heller. Kanske sen då här man ska börja framfötterna igen. Här är en ansiktstvätt, sån här tester. Den här ska jag faktiskt måste börja använda för den här är just lagat till för då man är på isotretinoin. Den här ska jag nog kunna börja använda mer. Sen här är som Thomas grejer. Parfym. Den här får jag faktiskt ofta kommentarer om. Så är komplimanger. Här är någon sån här mini som jag någon gång har fått. Som någon testar eller någon. Sån här balsamspray. 2 till min favoritparfym som jag fått som present. Och så den hennan. Den här nice då här så är unisex parfym. By the fireplace. Riktigt så är rökig och nice. Och här är nice just för det här som det är unisex parfym så jag och Thomas använder båda handen. Sen har jag ju egentligen det mesta av mina grejer här i den här min solkräm som jag inte har använt nu för att det är så lågt index här. Serum jag brukar snacka om. Ansiktstvätt som börjar ta slut. Torrshampoo, det som jag snackar om. Och en sån här oljerengöring. Så har jag bara här spännen. Hårband. Här är lite makeup wipes. Ifall om hårborsta. Här har jag alla sån här hårband och scrunchies. Cotton pads. Här har jag sån här reusable pads. Ansiktshanddukar. Mina 2 hudkrämer. Mektan Aqualan. Ja, lite sån här kammar och borstar och rullorna. En sån här. Här har jag nu en massa sån här extra förpackningar, just typ extra shampoo för då det tar slut. Jag har någon toner och någon sån där plast. Det här får jag inte heller använda.
på min medicin. Får inte använda aktiva ingredienser. Men ja, så här är typ vad jag har i mitt badrumsskåp. Förstås har jag något skåp här också. Men jag vet inte. Där är som typ sax, pincett, tandborst, laddare och hårfön och plattång och värmeskydd. Det är som vad jag har i mitt badrumsskåp. Jag hoppas det var intressant. Asian Market Hall. Snack seaweed, prawn chips, Lays, sån här prawn chips, bästa nudlar, buldak, gochujang, Nissis Damae ramen, shrimpnudlar, spaghetti nudlar, neoguri ramyun, samyang jajang ramen, lychee dricka och enoki mushrooms. Kung pao och skaldjurssmak. Vad är smak? Skumt. Det är faktiskt helt god. Helt okej. Det andra smakar inte god. Det är gott till er. Men inte skulle jag kanske köpa det igen. Kan ha varit typ stressigast jag har gjort i mitt liv. Att laga nudlar som ska lagas sker som så snabbt. Samtidigt tänkte jag skulle filma en YouTube short. Do not recommend. Men here is the result. Can I get a commotion for the chef? Sen köpte vi en sån här dryck som var med lychee with nata de coco. Och se vad kawaii. Kork. Intressant. Ja, nu är det god. Den skulle måste vara lite kallare. Jag har kokosnöt. Det nata de coco är kokosnöt så är kokosbitar i. Den är faktiskt helt god. Det är jättedåligt ljus här. Men alltså jag tror det här får vara slutet på den här vloggen nu. Because mommy and daddy are going on a date. Max äter. Det är som låter här. Om ni har kollat hända hit så får ni jättegärna trycka tummen upp. Och glöm inte heller att prenumerera om inte gör ännu. Det gör mig super glad. Och följ mig på mina andra sociala medier. Jag heter Emma Geisor överallt. Och så om du har kollat ända hit så kan du kommentera den här emojin. Och så ses vi helt enkelt i en ny video. Ha det så bra tills. Hejdå!